Hej allihopa, idag är det en ny video och jag ska snika mig inför midsommar. Det finns inte mer att säga utan vi drar igång direkt. Jag tänker börja med min BB Cream som bas. Oj. Och det blir, hallå. Och då använder jag bara pensel och den här och sen bara gör vi så här och fint. Sen bara kletar vi så här lite. Så, det gör inget om det är för mycket, för då glänser det bara och då ser det blött ut och då ser du nybadad ut och det är jättefint. Så där ungefär. Nu ser jag, nu glänser jag och det tycker jag är jättefint. Sen tycker jag ta min concealer och bara göra så här under ögonen och sen duttar man bara. Och du behöver inte smeta ut den helt. Det är fint om det är lite ljusare under ögonen. Nästa steg är ögonen. Hallå. Sådär ja. Nej, nu var det fel. Nästa steg är ögonen och då tänker jag använda... Oj. Och då tänker jag använda mig av en mörk ögonskugga. För jag gillar mörkt. Mörkt och dystert ska det vara. Så bara... Och desto längre man kommer upp på ögonlocket, desto finare djup får man ögat. Då framhäver man ögat liksom. Så det... Ni ser liksom, nu ser ni mitt öga mer än vad ni ser andra öga. Så det är fint, så ska det vara. Sen kan man ta lite under ögat för då ringar man ju liksom in ögonen. Så måste vi ha eyeliner också, så då, och då tänker inte jag titta utan jag bara drar lite. Så gör vi något fint, så ja. Så ja. Ni ser det här lilla, det här, det betyder sommar på sminkspråk. Sen har vi faktiskt ögonbrynen. Och det är väldigt populärt nu att de är små och smala. Jag tänker bara dra ett streck så här. Så ja. Och sen kan man ju göra dem lite uppåt så här. För det framhäver ögonen ännu mer. Sen över till läppar och eftersom... Sommar är färgglad så tänker jag ta något väldigt färgglatt. Och då är det faktiskt så att jag ska ta en väldigt rosa. Nu ser det som att jag äter glass och det ska du göra på sommaren. Så det är bara positivt. Och den här är splashad, det gör inget för då får man bara mer färg. Så jag tänker bara ta en borste. Fint att man har så här somriga rosa kinder så här. Sen kan man, om man vill, dra ett streck på näsan. Jag vet inte varför, men det är tydligen populärt, så vi gör det. Så, ser lite solbränd ut, men det är fint på sommaren eftersom man ska vara solbränd. Så här tänker jag alltså se ut på midsommar. Här har vi då ögonen. Lite läppar, sen lite rost, jättefint. Och så ögonbrynen är jag riktigt nöjd med. Hoppas ni nu följer mina tips inför midsommar och ser ut så här. För vi skapar en trend. Hoppas ni tyckte om videon. Tryck i så fall på gilla-knappen. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte att prenumerera på Davids kanal. För när han har 100 prenumeranter så kommer han komma in i en video igen. Och vi har massa videoförslag. Så kötta prenumeranter. Hans kanal ligger länkad nere i description box. See you in next video. Bye bye. Puss och love på stay.